Shalom shalom بيتسب إخبار أملاخ كم يسأنيكم هيسن Guds församling, Guds frid vare med er. كم تقول جزين مسأكم لوم دم بسحنا سيم زبالة أقل ندبالة معلت زبال نايلجو program نحيزنا مسئنا لنا. Och idag har vi kommit med det dagliga programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم نكافلوك al مسكاربونا كم تبروحوا وزحسبونا دينا أزبلي. Och dagens ord det är vi fortfarande detsamma på nära håll än vad människor hade tänkt om oss på avstånd? مالت سبات بروحوا قرئنا خلو تحتات نمسلوم الخون. Exempelvis när människor ser oss på avstånd, de kan tro att vi är ödmjuka. قلنا يبحكي قرب مسبولنا تحتات دينا. Men när de kommer nära oss är vi verkligen ödmjuka. بروحوا قرئنا خلو فكرات كنمسل نخلينا. När de ser oss på avstånd, vi kan se ut att vara folk som är fyllda av kärlek. قلنا بانا مستتصنقعنا يبحك فقر دينا. Men när de kommer nära oss har vi verkligen kärlek. سبات كم تبروحوا إيهم يلوم زقموتنا مسكاربوناس كابت زقموتنا نلعلدينا كابت زقموتنا تحتي. Så det människor tänker om oss eller gissar om oss på avstånd, när de kommer nära oss, är vi så som de gissar om oss eller är vi lägre än så? المصحف قدوس نايكلت هيوت كريكم. Jag kommer visa er 2 liv från Bibeln. ماريكوس معرف 10 حدث أصعص سلسته. I Markus evangeliet kapitel 11 vers 13. بروحك قوتس البلس رأي منال باش جلا انت رخبلا كري خا ناب أكده ناب أمتي خا جزي بلس أين برنمو قوتس اللمبر جلا قوا أي رخبلا. Det står, på långt håll såg han ett fikonträd som hade gröna blad och han gick dit för att se om han skulle finna något på det. Men när han kom fram till trädet fann han inget annat än blad, för fikonens tid var inte inne. Jesus Kristus قاتيلو زولو نحرام بيبكم حريقونا تابلس رجيموي. Och om ni fortsätter längre fram i versen så ser vi att Jesus blev arg och förbannade trädet. مخنياتو كم تبروحوا ترأيو زنبرت نسان قوزلان بزوح فرز بوشت أدا حزت هاد مسل نيرا. Så som man såg den på långt avstånd såg det ut som den hade bärde många frukt och de var gröna. قنت زقرموكم فري نبرا. Men det som är underligt när man kom fram så hade den inte frukt. كم تزنبرا قوزلس حيوتا كنكم إنبرا. Så som den hade blad så var inte dens liv så. سلازي إيسوس كو بروحكم مسرعياس بك أفردلاتو زلوا خوين مسيلون أو أغريب. Så det var därför när Jesus såg den på avstånd så trodde han att den hade liv, så det är därför han kom fram till den. بخالا أزراربا زاقرب أبيو سبتد أمتينا. Så med andra ord, om vi tar det här trädet i en människoliv, ناي أمسولنات هيوتي بال. det betyder ett liv som är i liknelse. That's why Jesus Kristus الفريساويان كل جزء يقاوم منيو. Och det var därför Jesus var alltid emot fariseerna. مخنياتو كم تبدأ الرأيو هيوتهم كم سلازي نبرا. Och det var för att deras liv var inte så som de visade sig upp sig på det yttre. بدأكم تصدق عن مسيلكم ترأي قبلهم نيرو. Han sa till dem, på er yttre ni ser ut att vara rättfärdiga. وشتهم جن ما عمت أنكتران دملئي نيرو. Men deras inre var fylld av många olika ondska. بروخات. سبات مسكروبنا كالوت كوينا هنصرحهم يبلنا. Så mina syskon, vi ska inte se ut som andra när folk kommer nära oss. سبات كابت بروحنا عنا زقموتنا مسكروبنا خفت زقموتنا نلعل خوينا هنصرحهم لنا. Så när folk kommer nära oss, vi förväntas vara ännu bättre än vad de hade tänkt om oss. تدخف أهيو دين سخامسي الكامر أيو. Det fulaste som finns i livet är att leva ett liv som man inte riktigt är. مخنيات بروحو كله هتشكو عم تغليها. Du kan lura många på avstånd. مسكرو خاقنا يتشكو عمنيها. Men när de kommer nära dig så kan du inte lura dem. سلازي كابزين السخامة مسأل. Så för att försöka leva ett liv som du inte är, كتكونو زقبأ كانوا مخان رأس خامع بايبلتس. lär istället att visa sig och leva det liv som egentligen du borde leva. أما صحف قدوس نقول سلومون نفولتينا. I Bibeln så känner vi till kung Solomon. سلا نقول سلومون نقست سابا سلي بزوح صبورة سميحة. Och drottning Saba hördes många bra rykten om kung Salomo. ناي بحق خمت زبالو زولو كم أودي تشيك تقبرو دلياجن متياتو نافت زولو بوتا. Och hon ville verkligen testa om han var så som hon hade hört om honom, så hon kom och testade honom. مسيا قريبا كل ناتو نجار مسرعيتو كنت قريما. Men när hon kom på nära håll och såg allt som hon blev förundrad. مخنياتو سلومون تببنيا مسيلو زرأسة باينبرا. Och det var för att Salomo var inte en person som man kunde se att han var vis. ناي بحق تببنيا ينيرو. Han var på riktigt vis. ناي بحق مستوعلي ينيرو. Han var en förståndig man. ناي بحق إيد أملاخ مسؤولية. Och det var för att Guds hand var på riktigt över honom. سلازي سوا مسكربت مسرعيتو. Så när drottningen Saba kom och såg honom på nära håll. كم زيلا مليسا أقدامي نجس معرف 10 تطشيشوعته. Så om vi går i första kungaboken kapitel 10 vers 7.
መጽኤ በዓይነይ ክሳዕ ዝርእ ድማ ነቲ ዘረባ ኣይኣመንክዎን እንሆ ኸኣ ፈረቕ እኳ ኣይነገሩንን ካብቲ ዝሰማዕክዎ ወረ ዝበዝሕ ጥበብን ጽቡቕ ነገርን ኣሎካ my god. Och det stod så här: jag ville inte tro det förrän jag kom hit och fick se det med egna ögon. Men se, inte ens hälften hade berättats för mig. Det har långt mer vishet och rikedom än jag hade hört genom ryktet. ኣይገርመኩምን በቃ እዚ ዝሰማዕክዎስ ፈረቓትናትካ ጽቡቕ ኣይነገሩንን ኢላቶ Och berättade hon att de hade hört om det kom inte ens hälften av vad du är egentligen. ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ኣለካ ኢላቶ Hon sa till honom att du hade mycket bättre saker än vad jag hade hört. ዋው ኣብ ገዛእ ርእሶም ዝሰርሑ ሰባት ምስ ቀረብካዮም መሊስካ ኢኻ ትድንቐሉ De personer som investerar i sig och arbetar i sig själv, när man kommer nära dem, du blir förundrad ännu mer. ክቐርብኹም ስለ ዝኾነ ሓደ መዓልቲ Så eftersom de kommer komma nära dig en dag, ክርኢኹም ስለ ዝኾነ ሓደ መዓልቲ eftersom de kommer se dig en dag, እቲ መሲልኩም ትረኣይዎ ኹንዎ ብሕጂ börja leva istället det du visar på det yttre. ኣብ ገዛእ ርእስና ንስራሕ Låt oss jobba i oss själva. ንዛረቦ ኣብ ህይወትና ንፈትኖ Det vi talar, låt oss testa det i våra liv. ሰበኽቲ እንድሕር ኮይንና ንሰብኮ መጀመርታ ንሕና ንሰበኸሉ Om vi är predikanter, låt oss predika i oss själva och leva för oss. ናይ መድረኽ ሰባት ጥራሕ ክንከውን የብልና Låt oss inte endast vara personer som talar i እንድሕር publik. ኮይንና ርእስና ነታልል ኣለና För om vi är så bedrar vi oss själva. ኩሉ ንኣምኖን ንምህሮን ንርእስና ንኹኖ Så allt det vi lär och undervisar, låt oss tro och leva det först. ሰሎሞን ስለ ጥበብ ተዛራቢ ነበረ Kung Salomon var inte en som talade bara om vishet. ሰሎሞን ባዕሉ ጥበበኛ እዩ ነይሩ Han själv var vis. ተኣምንዎ ትምህርዎ ትዛረብዎ ተርእይዎ ብደገ ናይ ድሕሪ ማዕጾ ህይወትኩም ይኹን Allt det ni talar, undervisar och lyfter fram, det är det som ni är i bakom dörren. ምስ ተቐረብኩም ምስ ተቐረብና መታን ከይንሓፍር ብሕጅና ንለወጥ Så för att vi inte ska skämmas när människor kommer nära oss, låt oss förändras redan nu. ምስ ተተንከፍና እቲ ተሓቢኡ ዝነበረ ነገራት መታን ከይግለጽ ብሕጅና ንለወጥ Så för att när vi blir rörda så kommer det manifestera sig, det vi är riktiga vi är. Låt oss arbeta på det redan nu. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.